En spännande tur med så mycket olika människor. Vad ska man säga? Jag menar, titta, här kommer en fotograf till. Det finns alla nybörjare, erfarna människor. Ja, det, så är jag med också. Så. Det var kul. Vi har sett på olika utrustningar för oss att förhindra skador. Bland annat så har ju du själv, fotografen här, en väst som förhindrar mycket. Och sen hade Göran höftskydd. Så det var intressant att se. Och sen Evas fina omdömen om föreningen. Alla vi ledare, vi hade ju väldigt... Det var inte långt till tårar, kan man säga. Det är ju en fantastisk upplevelse, som jag sa förut, att fler borde få uppleva en sån här magisk, fin dag. Och... Men du vet att egentligen så är från närheten ut av Hagfors. Och då tar du det i tågen här. Då har det, där har det inte så mycket långfärdsskridskor, men det åker bil över bögen. Var det inte Kicke som skulle rena sista halvan? Jo, men hon kände att det var lite jobbigt med sådana deltagare. Ja, det är väl värsta sorten det här. Ja, det är ju lite mycket ledare, kan man säga, men det är väl när det bara leder, då är det väl som jävligast, tror jag. Då är det inte roligt. Men om man gift med någon är man väl halvledare? Ja, det måste vara halvledare. Det är ju brist på halvledare också, i hela världen. Ja, det tycker jag konstigt fortfarande att det är en torsdag och inte fler utnyttjar det här, men det är ju så att folk arbetar. Det är så. Det är ju så, jag har hört sägas det.